Den här, den är ju din. Det står ju Kristoffer i hela glassen. Mm, vad heter alltså vad vi håller på med, så det är här att vi testar Sia-glass sommarnyheter 2021. Och här har vi då Salted Caramel som är Anda Bortas favoritsmaker. Kristoffer, det står bara Kristoffer på hela den här glassen. Men jag vill smaka lite för att få det. Och den här... Vad har du för någon glass? Apelsin. Apelsin. Håll upp den så man får se hur den ser ut. Du kan hålla upp pappret så att se, ser ut. Och glassen ser ut sådär. Det luktar apelsin härifrån. Och det där är bara perfekt glass för Isak som är laktosallergisk. Då funkar det inte så bra med vaniljglassar och sånt. Mm, den var jättegod. Jag kan tänka mig att det är läskande smak. Den ser ganska så god ut. Ska jag hjälpa dig att öppna din glass tycker jag passar dig perfekt till. Ah, för den heter ju Superhjälte. Och är det någon som är superhjältefantastisk i den här familjen så är det ju Nior Theodor. Superhjälten Theodor. Mm, den här säger bara jätteläckligt. Jag smakar lite grann i alla fall. Titta, är den... Åh, det är så god. Är den pyjamashjälte? Jag vet inte, du får förhandla om man får den här. Den var så himla god. Smakar den här, den smakar blåbär. Den här var dögod. Den var ju grym. Det är gräddglass med dulce de leche, salt, kolasås och kolabitar. Men man känner verkligen salt då. Mamma, du måste smaka. Okej. Håller i den då så inte vi tappar den. Fan, jag såg glassen ut innan. Den smakar blått. Vad är det för smak på den egentligen? Du säger inget, Isak. Vad tycker du? Supergott. Gräddglass med tutti-frutti smak. Det var perfekt barnglass skulle jag säga. Den var väldigt snäll i smaken. God! Men det kanske var fel ordning att ta Salted Caramel först. För det var liksom väldigt mycket smak. Och då blev den ganska snäll. Vill du ha tillbaka den här Salted Caramel? Nej, jag tänkte faktiskt smaka på de här. Ja, den vill jag prova! Är det sorbet i hela glassen alltså? Ja, det smakar som det. Det är vegan i glassen, står det. Jag vinner iväg. Och gud, så går den här va? Nu vet du hur den vegan smakar. Den här var ju jättegod. Den var superfräsch. Nu är den mycket. Vad ska jag göra nu? Mm, vill du inte ha med? Okej. Okay. Jag vill gärna ha det. Den var så god, den där gillade jag verkligen. Sen har vi fler smaker. Och det är alltså nyheter på pinnen och nyheter i burk. Och bland nyheterna så finns chokladboll. För alla som gillar chokladbollar, jag kan inte komma på en enda som inte gillar det. Och det här är också en saltkaramell. Påminner ju lite då om Salted Caramel-struten, men den här är laktosfri. Så det passar ju. Ja, Isak. Och sen har vi karamelllatte och jag har nallat lite av den här kan jag avslöja. Jag ser att den är öppnad. Ja. Jag testade att ta en kula av den glassen i min kaffe. Och det var inte alls det. Det var väldigt gott. Få lite såhär ice coffee-känsla på det här. Det finns en smak till. Den heter kalasglass och den provade vi på ditt kalas, Theo. Passade perfekt, det var jordgubbssmak va? Den var rosa, jag tror att det var jordgubbssmak. Kan det vara så? Nej men det var jordgubb. Och så var det insprängt strössel i glassen. Så det var ju liksom lite så här allt i ett på en gång. Och så öste vi över strössel, det började med geléhallon. Det blev jätteuppskattat. Så det var toppen faktiskt. Ett bra koncept för kalaset. Ska vi
Öppna? Ja! Plocka in på de här. Mm. Varför tveka? Varför tveka? Chokladboll. Vad gör du med chokladboll? Jag har läst att det är liksom chokladbollssmet i chokladglassen. Nej, men hur gott låter inte det? Och jag som är också fantastisk. Chocolate triple, mega everything. Ju mer desto bättre. Så vi bara tar direkt i den här. Vill du smaka mer? Det smakar verkligen chokladboll. Mm. Den här smakar var superlyckad. Oh. Mm. Måste jag göra den? Superhjälte smakar. Mm. Jag vill ha lite lite smet. Undrar vad det är för smak. Den här var ju bara, den var liksom drömgod. Gillar man choklad? Ja! Gillar man chokladmos? Då är det också en bra smak. Du får den. Vill du ha tillbaks din då? Den här? Hur god! Det var helt sjukt god. Vi kommer rappa på lite grann. För det är alltså, det här är en av de mest heta dagarna. Det är över 30 grader. Jag känner att det är inte bara glassen som smälter bort, jag också. Så för att rädda det som räddas kan, så rappar vi på lite här. Jag tycker att det är lite speedade, men det är galet varmt. Okej, här har vi saltkaramell, laktosfri. Ja, den är perfekt för dig. Det är lite roligt, så det är att man inte bara behöver äta sorbet om man inte tål laktos. Man kan få liksom den här krämigheten ändå. Mm. Den var jättegod. Wow, det här var också din smak faktiskt. Mm. Oj, tjura. Och så kommer vi kan sitta och klämma i oss alla paketen bara. Mm. Var det en bra dag, Theo? Och det här var karamellatte. Mm, ja, det smakar verkligen. Jag tycker att den här salted caramel hade mer sältan. Smakar glass. Och den här har mer karamell, tycker jag. Jag tyckte karamellatte smakade glass. Mm. Mm. Det kändes inte som det smakade något annat än glass. Jag brukar alltid vara skeptisk till kaffesmak i glass. Här känner man kaffesmaken. Den här var min favorit. Ändå det är bra. Men nu? Kaffesmaken tar inte över. Står det att det är kaffesmak? Kaffe. Känner du kaffesmaken? Det känns som kaffe. Ja, men smakar kaffelatte och kolasås. Nej, ja. Jag gillar inte kaffe. Mm. Jag skulle nog säga, tror att den är nog kanske framförallt en vuxen favorit. Mm. Här, perfekt om man inte tål laktos och ja, tack Isak. Men ändå vill ha liksom den här krämigheten. Den här måste jag säga, gillar du chokladbollar, det måste ju vara allas favorit, för det var ju bara dödgod. Jag tyckte den var helt skräm. Salted caramel and hit. Den kanske var lite för mild i smaken för mig, men jag skulle tro att det är en barnfavorit. Mm-hmm. Tyckte du om den, Theo? Superhjälteglassen. Jag tyckte ännu bättre om struten. Jaha, du har tagit över pappas strut. Du bytte med varandra. Vem är som är största glasomanen i familjen nu? Och sen den apelsinen. Den var supergod. Ja, den var faktiskt... Kanske var min favorit av alla tillsammans med chokladboll. För den var så himla fräsch. Chokladboll och apelsin. Chokladboll och apelsin. Ja. Vad tyckte du, Kristoffer? Vilken som var bäst? Mm, din favorit. Alltså, den här strypten, den var nog den absolut godaste. Mm. Följt utav den här salted caramel här. Så två salted caramel på första plats. Ja, vad kul att du gillade den som var laktosfri. Det känns ju inte på något sätt att det skulle vara liksom en laktosfri glass. Den var så krämig här. Jag är ju glassoman i varje cell. Ja. Men jag gillar ju inte chokladglass speciellt mycket. Nej, jag vet. Så därför kommer, på min skala kommer ju den här chokladboll sist. Okay. Eftersom jag inte är så förtjust i chokladglass jämfört med andra glassmakare. Så, ja, första plats sålde karamellglassarna. Andra plats den här latte... Vad heter det? Karamellatte. Karamellatte. Tredje plats kommer den här superhjälteglassen. Okej. Och, nej, för sig, nu har jag glömt apelsin. Apelsinen tyckte jag var jättegod. Ja, apelsin kommer nog på tredje plats. Mm. Superhjälte på min fjärde plats. Och chokladboll på min femte plats. Okej. Min första plats är den. Apelsin, jaha. Sen kommer den.
Och du har sagt, vad tycker du? Vilken är din första plats? Anna sagt. Eller ja, men inte den här kommer, sen kommer den. Efter den här. Men alla de här kommer sist. Vi kan sammanfatta det som, inga bottennapp i alla fall. Det blir en glassig sommar helt klart. Och glöm inte kalasglassen, för den är kalas att ha på kalas, skulle vi kunna säga. Hejdå! Hej!